det ska jag nämna också. Jag har brustit i den första tumregeln för en pianist, så att säga, om man ska nu skämta ordvits, är att man aldrig utan skyddshandskar ska ta i en något trasigt glas. Efter en fest, vi hade 35 pers hemma sista april, och sen så var det disk och städ efter detta, och då var det en glaskupa som hade gått sönder, och jag såg inte en pig som stack upp, så den drog rakt upp i tummen, och jag har inte kunnat spela piano på en och en halv vecka, och sen har jag fått öva upp mig snabbt som fan. Jag kommer spela mjukare än vanligt, men det kanske folk tycker är behagligt, så är läget. Därav det här underliga plåstret. Den där rösten känner jag igen. Visst är det så att det är sonen till William Lind som sitter där? Det är också en bortförklaring. Det är då. Men han är en fantastisk naturfotograf. Hon satt uppe i Tändalen normalt, och där har vi träffats många gånger och haft trevliga kvällar.